Uppgift 11 eller matte 2a, uppgift 9 som ni ser där kanske här. Och 11 ser ni grafen där. Kanske det är lite för lite. Men om jag kanske kan göra så. Den här flyttar vi någonstans. Okej, nu är det större kanske. Eller lite till. Så tar vi hela den där. Så. Då har vi två mer. Okej, lös ekvationen g av x. G av x är lika med 4. G av, som ni ser här. G av x är lika med y. Det vill säga i den här nu, y är lika med 4. Så ska vi titta när y är lika med 4 så får vi x då. Det är den som de vill. Så här är 1, 2, 3, 4. Här är 4. Och x är 3. 1, 2, 3. Där. Symmetrilinje, helt enkelt. Okej, b. För vilka x är g av x är större än 3? Så vi pratar om större än 3. Kan jag ta en annan penna så att ni ser vad de menade. Större än 3. 1, 2, 3. De menade den här är y är lika med 3. Den här. Alltså här är 3. Y är lika med 3 här. Den där linjen är y är lika med 3. Det de menar den här. Områden. Hela den här områden. Vilka x är det? Och då börjar man där. Och slutar man där. Det vill säga. Ser ni om jag skriver så här. X. Och ni ser. X är större än 2. Men mindre än 4. 1. 2. 3. 4, ja precis. Och de har sagt vilka det betyder det mer än en. Och det är jättemånga x där, inte bara 2,001, 2,0001. Hela den här är vår område som de pratar om. Att y är större än 3. Y är större än 3, inte mindre än 3. Om det är mindre än 3, då pratar man om den här områden då.